Har bra med från början, han är tvåa. Ja, det här var lite bättre. Evan är på en andra plats. Medar också Victor Stenman som naturligtvis kommer att försöka att vrida trottlarna i topp. Nu är Victor på innerkanten, tar sig förbi Adam Öhman. Och så ner med mattan så tidigt som möjligt för att få så mycket kraft i, alltså ha så mycket kontakt med marken eller snön som möjligt för att annars vrider du inte framåt. Gittisarna är fortfarande med 711 Jussi Honkar och finns Kido som leder här hittills före ATK-åkande Victor Stenman. Jag tycker inte Victor riktigt får riktigt närkontakt än så länge. Ni som har varit här förut vet ju att vi har pratat en del tidigare år om att man faktiskt kan kontrollera maskinerna rätt mycket i luften idag. Det är inte det kunde jag bli själva som är för det. Jussi Honka fortfarande i en, får vi kalla det, klar ledning. Stenman tvåa, trea då med nummer 93, Robin Svanen Wilén från Malmfälten. Så han på en plats. Och ni som är inte kanske så jättemycket ute på krossträningen ser ju att en del förare har ett som en vinge bakom hjälmen. Och det skydd som man använder, det börjar egentligen i F1. Skyddet heter det, där är målgång och hon kan vinna den förre. Och Victor Stenman på en tredje plats av Svanen Wilén. Och det här skyddet är till för att man inte ska kunna bryta nacken. Och så nackbrytan skjuts. Då Jussi ska vi åka upp på platån där. Och det hajade han, för det är 500 kronor. Och ser man alltså tvåa.